Och det är 3 mil Tjejbasan då, va? Ja, det är det. Yes. Alltså helt ärligt nu, är det här någonting du ser fram emot eller har du en klump i magen för det? Du vill bara ha det gjort? Exakt så. Ja, just nu mår jag illa och jag hoppas nästan att det ska hända något så jag ska slippa. Men alltså när du åkte Vasan förra året och även nu inför Vasan, tänker du mycket på Gustav Vasa? Att han tog sig den biten? Med en stav också. Bra fråga, Linda. Mycket bra. Ja, nej, inte så ska jag säga. Men fint ändå, Linda, att du frågar. Men jag tänker att man ändå tanken slås när man ändå håller på att kämpa där i spåret. Att jag måste ju klara det om Gustav klarade det. Ja, han fick gömma sig i höl. Alltså så det får inte vi göra. Så att... Han dog väl sen efter det loppet, gjorde han inte det? Sen, ja, det är möjligt. Och sen var han ju typ jagad. Ja, det var han. Och sen var det inga spår heller på den tiden. Nej, det var mycket jobbigare för honom. Ja, så egentligen är det ingenting att åka. Nej, jag menar det. Nej, men det var en bra tanke, Linda.